Tja vloggen, vart är vi då? Men hallå, det är din tur att säga vad vi är nu. Det är det va? Kom igen nu. Fråga Lina. De väntar på dig nu. Det här är live på Facebook så. Kom igen nu. Vart är vi? Kolla på där vi. Han kanske, de kanske kan lyssna på det. Vart är du? Jag vet inte. Mölund eller? Marstrand. Ja just det. Vart trodde du vi var, Melanie? Seriöst. Vi har inte anat. Hur ska vi kunna vlogga om inte du är med på något här? Men jag vloggar inte, det är du som vill vlogga, inte jag. Men, du är inte jag. Det är tur jag vet att du inte får använda det. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down. All around this empty town, I'm searching for the lost and found. But you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy sea. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me.
swear I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.